God morgon. Och jag bara precis tagit ögondroppar, så att det är därför mina ögon rinner och jag gråter. Ja. Jag har precis kommit hem. Jag åkte till en kompis efter jobbet igår. Slumrade där. Nu är klockan 07:37. Det är onsdag, så jag är ledig. Och ja, jag har precis kommit hem och gjort mig en skål med gröt. Så vi ska kickstarta dagen med lite frulle här. Och sen tänker jag mig att jag ska dra bort till gymmet. I alla fall köra min rehab. Min kompis frågade om vi skulle träna ikväll. Han jobbar till 4. Men vi ser. Jag tänker att jag behöver åka dit och försöka köra lite själv. Och sen kanske jag drar dit vid 4 i så fall och typ bara kör cardio. För det hade jag behövt. Så att träning först. Och sen tänker jag att vi ska gå och bada. Vi ska gå och ta årets första dopp. Det är 7 juni. Dagen efter nationaldagen. Och jag har fortfarande inte badat i år än. Det har ju faktiskt inte varit varmt. Men nu när jag cyklar hem så stod det ändå att det var typ 14 grader. Alltså det är båda gott inför dagen. Så jag tror att det kommer bli varmt. Och ja, jag tänker att vi ska åka och bada. För jag har inte så mycket annat planerat. I och med att gymnastikterminen är slut. Så har man lite mer fritid just nu. Men ja, som ni hör, jag är lite förkyld. Så att ja, jag vet inte vad jag skulle komma med det. Men det är därför jag låter som en kraxande kråka. Men först frukost. Och sen tänker jag att jag ska redigera förra videon. För det har tagit lite lång tid med videos just nu. I och med att redigeringsprogrammet har varit kapsejsat i Östersjön. Men nu verkar det som att det här fungerar. Så att jag tänker att jag kör ett race med redigering. Och så får ni en video idag i alla fall. Jaha, nej. Jag har bara, ja, vad bra. Jag har bara redigerat här nu på morgonen. Och klockan har hunnit bli 9. Nu tänker jag mig att jag ska åka bort till gymmet. Alternativt att jag åker hem till mina föräldrar och lånar bilen. Jag har inte riktigt bestämt mig vart jag vill åka och bada. Har ju ett favoritställe från förra året dit jag är lite sugen på att dra. Det är dock en bit dit att köra, men fan, det är mysigt alltså. Ja, jag vet inte. Vi kanske gör det. Åker dit, hämtar bilen, drar ner till gymmet, kör lite rygg. Och sen åker vi och badar. Och solar lite och njuter av livet. Det man ska göra när man är ledig. Så jag tycker att vi börjar be oss. Jag håller på att ladda upp videon. Bara tänker att jag ska packa ihop mina grejer. Så är den förhoppningsvis färdig innan jag drar. Let's fucking go. Och jag är så jävla pussig, så jag har fortfarande jacka med mig liksom. För man vet aldrig med vädret. Och mina lurar verkar fan ha gett upp helt. Och ändå har jag på mig dem. Jag vet fan. Nu funkar ingen lur. Right. Jag är precis hemma hos mina föräldrar. Ingen bil hemma. Alltså de har 2 bilar och ingen hemma. Så det får bli cykla till något närmare ställe än den sjön jag tänkte med.
Jaha, ett ryggpass senare. Och nu tänker jag mig lite lunch och sen ska vi åka och bada. Det ska bli skönt, hoppas jag. Det är säkert svinkallt i vattnet, men ja. Lite ris och kyckling och sen är vi redo. Så solen verkar ju ha gått upp i rök. Det var ju asskönt innan och nu när jag väl är på väg till stranden. Svinkallt. Och det är ingen sol och jag fryser. Ska vi bada? Ja, vad kul. Ja, det här ser inte så jävla kul ut. Nej. Det är liksom blåsestorm och är noll sol. Men det är en som ska gå ner och bada så vi vill se om hon överlever. Då jag väl gå ner och ta upp nu. Det är asskönt liksom. Men det verkar inte vara något folk. Det är skönt. Jag hoppas att det spricker upp. Jarrå, har jag sagt att jag ska bada? Så ska jag bada. Jarrå. Ser det skönt ut. Kallt. Men jag trodde typ att det skulle vara ännu kallare. Så nu hoppas jag att det spricker upp lite. Solen kommer in igenom emellanåt. Så att jag kan få bli lite varm. Men jag fryser inte lika mycket som innan jag gick med barn. Så att jag bara njuter av lite podd. Minuter i solen och jag känner att det är dags för dopp nummer två. Oh. Home sweet fucking home. Det räcker med ett par timmar i solen innan jag känner mig helt jävla överkörd av en traktor. Jag ser blekare ut än någonsin. Vad nice. Men det var skönt faktiskt att ligga i solen lite, bada lite. Jag badade 2 gånger, så skönt. Även om det var svinkallt i vattnet. Alltså, Så att det var inte så att man låg i och njöt, utan man gick ner, svalkade sig och sen var man uppe igen. Men det var skönt och jag lyckades somna en alltså jättekort stund tror jag. Bara 5 minuter typ. 10 kanske. Och jag har legat och lyssnat på Bygga åt idioter. Och nu sista så har jag lyssnat på Rättegångspodden. Det svältfödda spädbarnet. Alltså jag har lyssnat på den typ 5 gånger. Men jag fascineras varenda gång. Den är så intressant. Ja, ni borde verkligen lyssna på den om ni tycker Rättegångspodden är bra. Nej, lyssna på den ändå. Och jag höll verkligen, alltså centimeter ifrån att bli påkörd på vägen hem.
Ja, det är lite utslitet och syns lite dåligt. Men här, jag kommer cyklandes här och cyklar över här och kommer cyklandes på detta övergångsstället och ser att det kommer en bil typ här borta och känns som att han har ganska hög hastighet. Men jag tänker att jag är mitt i så att jag kör liksom här, ska tilläggas. De är lite utsuddade, men här är väjningsplikt liksom innan övergångsstället. Så jag börjar cykla, men jag inser ganska snart att han bromsar inte. Och jag stannar så mitt i vägen. Och han tvärnitar. Alltså hans bil typ studsar fram och jag står där 2 sekunder, eller jag vet inte hur länge, jag står där några sekunder och bara, ja, vad bra, hej och hå. Jag bara, ja, vad kul att du inte kan väjningsplikt. Jag bara cyklar därifrån för att jag bara, det var lite grann ditt fel. Det var jävligt tur för dig att du inte körde på mig. Så att jag cyklar iväg och han kör ju samma håll som mig. Så när han kör förbi mig med bilen så tutar han och bara liksom vinkar förlåt, antar jag. Så jag bara, ja, ja, så att jag var lite skakig nu på vägen hem. Klockan är 15:38. Videon från i morse håller på att datorn har liksom slocknat, så att den ska få laddas upp här nu medan jag är hemma och kan hålla datorn vid liv. Och jag tänker att jag ska sätta igång lite potatis så jag får något i magen och sen slänga mig i en dusch, för mitt hår är det äckligaste av det äckligaste som vanligt. Det är alltid äckligt. Helt sjukt. Dusch, fixa mat, dusch, äta. Ser jag röd ut i ögat eller? Kanske bara i kameran. Jag var lite röd i ögonen i morse. Men det har blivit mycket bättre. Läkaren sa att jag inte behövde vara orolig, så att... kyckling. Och potatoes, så fucking gott. Klockan är 16:15. Och ja, jag äter i 2 olika skålar. Det är bara för att potatisarna är airfryade så de är lite så här crispy. Och kycklingen är sådär blöt och jag vill inte blanda det. Så, ja. Och kol klockan blev ändå en del nu för att jag fick hänga upp en tvätt med, som jag insåg att, just det, ja, den startade jag i morse innan jag drog till gymmet. Det är några timmar sedan. Men den har jag hängt ut på balkongen. Så nu blir det käk. Och sen ska jag väl ja, preppa matlådor och sånt inför imorgon. Så jag har mat, min frukost, kyckling och ris. Vad bra. Med lite mellis. Och så ska jag fixa en till. En portion gröt som jag kan ha med mig och äta efter jobbet innan gymmet. För jag ska till banken imorgon. Vuxenpoäng. Så att jag behöver... Det kommer att ta sin lilla tid. Så när jag väl har varit där så behöver jag käka innan jag ska träna. Det här självklara valet att dippa potatisarna i. Så fucking gott. Så ja, njuta av lite YouTube och lite mat. Och att få ligga ner i soffan inomhus. Det är helt okej att göra det även om det är sol ute. Jag har faktiskt varit ute och njutit lite av solen med. Jag vet inte varför jag är så här trött, men jag är extremt trött. Och jag har ont i det här ögat. Så det känns precis som när de gångerna när det har blodkärlet har spruckit. Men det får jag hoppas att det inte gör. Ja, jag har faktiskt fixat så att ni har fått videon när jag provar nyheter idag. Sen har jag fixat med att lägga in filerna. Jag filmade en video innan den. Men sen kraschade mitt redigeringsprogram.
Jag valde att återställa hela datorn, så jag la över allting på en hårddisk. Så nu har jag lagt in de filerna från hårddisken in i datorn igen. Och börjat redigera smått på den videon. Så att det är fler videos på G, och så ska jag fixa med den här videon. Och jag vet inte när jag ska hinna allt det här. Nu, alltså vi gick ändå och la oss i tid igår. Typ vid 11 kanske. Och gick upp... det var nog 10:30. Jag kanske somnade vid 11 då. Gick upp för 6:30. Ja, det är ju för sig... Jo, det är fan... 7,5 timmar. Jag borde inte vara så här trött. Klockan liksom... 6:30. Ja, jag ska resa med soffan innan jag somnar. Så jag vill fixa lite kvällsmål. Och preppa matlådor. Göra färdigt allting. Jag måste ta fram kläder och sådär. Jag insåg innan jag låg på stranden. Jag bara, vi ska till banken imorgon. Jag kanske inte kan komma i träningskläder. Eller jag vet inte. Jag har väl ingen dresscode för att gå dit heller. Men de... Oh. Så ska man liksom direkt till gymmet. Och jag har varit på jobbet. Så att jag vill helst liksom inte springa runt i... Jag vill gärna ha sport-BH på jobbet. Jag kan inte ta ett finlinne. Jag ska byta BH efter jobbet. Jag vet inte. Jag vill ta någonting lite propert. Ändå ska jag till banken. Ja. Så det ska jag fixa nu. Så att jag är inte behöver fixa med det imorgon bitti. För att går man upp klockan 4 så vill man absolut inte göra någonting. Man vill bara... ta ut allting ur kylskåpet och dra liksom, klä på sig, åka. Så det gäller att ha lagt fram kläder och ha preppat matlådorna. Ha allting ready. Här kokar äggen. Klockan är 18. Jag har fixat matlådor. Så här ser det liksom ut när jag har preppat inför jobb. Och då har jag frukost och mellis, frukost och mellis. Så det är torsdag och fredag här. Och sen så har jag även fixat PVO och så vidare till träningen. Och här är äggvita och proteinpulver till gröt. Och så har jag gjort havregryn som ligger i väskan redan. Så nu ska vi bara ta fram lite bröd. Och så ska vi rosta det. Och sen så, oj havla. Ska jag få i mig lite mera mat. Jag känner att jag insåg nu när jag ställde in, jag tömde diskmaskinen. Så skulle jag ställa in smutsig disk och då var ju min gröttallrik från i morse. Jag fick ju liksom inte i mig hela den. Och det märktes i slutet av mitt pass på gymmet, kan jag säga. Fan vad trött jag var. Jag trodde nog att jag hade ätit lite mer än vad jag hade gjort. Jag hade ju typ ätit halva portionen, så att det är inte konstigt att jag känner mig lite seg. Det är viktigt med frukost, mina vänner. Och ja, i övrigt så behöver jag just nu rensa typ kyl, frys och skafferi. Alltså skafferiet är verkligen så här, där har blivit något stort kaos. Jag vill ju ha det väldigt strukturerat i mina skåp. Ja, därför har jag lådor med namn på där allting ska ligga på rätt plats. Men nu har det blivit så fullt så att jag liksom bara trycker in allting. Och jag får väl någonstans inse att det som ligger längst in och har legat längst in sen jag flyttade kommer jag aldrig någonsin använda. Jag har fan bott här i 2,5 år. Så jag behöver nog rensa lite. Speciellt skafferiet då. Så att det tänker jag att jag ska göra någon dag här framöver. Och det känns som att det var inte så länge sedan jag gjorde det. Men. Nu känner jag att här är... asvarmt inne, så jag tror jag måste vädra lite. Det kan vara därför man känner sig lite slö med. Jag ska vädra lite innan det är dags att gå och lägga sig.